Välkomna till detta föredrag om massage. Ni har kommit till Axelssons gymnastiska institut. Det är Nordens äldsta och största skola för alternativ och komplementär medicin. Så vi gör många grejer, men massage har alltid varit den stora grejen på den här skolan. Om man frågar människor på en arbetsplats, vad är det ni vill ha för någonting som friskvård på en arbetsplats, så kommer massage nästan alltid på första plats. Så att det här har blivit en hel rörelse i Sverige. Och jag tänker berätta lite grann om kurserna här på Axelsson. Tycker ni inte att vi har det bekvämt i samhället idag? Ja, och det, så är det. Vi kanske inte reflekterar över det så mycket, men jag vet själv liksom då hur det var för mig när jag var barn och hur jag var ute och lekte och sprang och var ju aldrig stilla då. Så livsstil, det är en anledning till också att massage har blivit ett medel för att hjälpa människor att bli mjukare, smidigare, mer rörliga, men också att stressa av. För det här bekväma samhället som vi då lever i och jobbar i, det har också satt upp ett väldigt, väldigt högt tempo. Och många av oss drabbas utav det här. Här på Axelssons så har vi byggt upp massageutbildningen i en utbildning på tre olika steg. Det första steget heter friskvårdsmassör. Och det är en kurs som egentligen är väldigt praktisk. Den går ut på att man ska lära sig en djupgående massage. Man ska bli duktig på själva arbetet med händer. Men man får också en grundläggande kunskap om kroppens rörelseapparat och då framför allt om skelettet och lederna. Sen kommer vi att lägga på de stora musklerna, de stora ytliga musklerna som vi masserar. Och sen så har vi då ett koncept där vi tycker fungerar jättebra. Under kursens gång så kommer vi också ha praktik. Så ni kommer att, man kan säga då, varje dag kommer ni att blanda teori, anatomi, med praktik, massage. Och under 2 veckor så kommer ni också att få ta emot patienter. Så ni kommer att ha patientpraktik. Och det här är jätteviktigt för att ni ska komma in och känna er trygga med den här situationen. Att möta en människa som vill komma för kanske en avslappnad massage. Men också kanske som kommer att ha lite ont i kroppen. Så det är väldigt betydelsefullt också att få patienter att komma om ni ska ta emot dem. De här tre kurserna då, de är uppbyggda ungefär på samma sätt om man läser heltid. Och friskvårdsmassagen då, den kommer att pågå under ungefär 6 veckor om ni läser heltid. Ni kan också plugga på distans när ni pluggar veckoslut en gång i månaden. Och ni kan också plugga kvällstid som vi har idag. Så att efter de här 6 veckorna så kan man också få diplom, men då måste man ha klarat av 2 teoretiska prov i anatomi och ett praktiskt prov i massage. Ni kanske också undrar lite grann om finansiering av kurserna. Många är klart att de betalar det här ur egen ficka då. Behöver man ta lån så finns det genom Humanfinans som har ett räntefritt lån. Kan kontakta skolan om för att få mer information om